Tjena och välkommen tillbaka till kanalen. Jag tänkte jag skulle åka ut till en utsikt plats här i Trollhättan och prata, men vädret är osäkert hela tiden och det är liksom bökigt för mig att konka via buss med stativ och sånt där. Och så jag bestämmer mig för att sitta här på balkongen helt enkelt. Och det här har jag tänkt på i flera veckor. Jag pratade med en kollega om det här lite grann. Jag gick inte in på vad jag ska prata om, men att jag känner att jag behöver ventilera och det går liksom inte riktigt hand i hand med livet riktigt. Och det är allt som händer där. Alltså, alla pratar om det som händer i världen. Men många framförallt uppåt det, så kommer jag prata om Sverige och människor som jag träffar. Människor som jag ser eller läser om. Eller som skriver tvärtom vad jag står eller vad jag tycker. Så kommer det bli väldigt... det här är ett sätt att bena ut lite hur jag ser på dem, och jag troligen vet hur de tänker, och det är inga fördomar och det är inga, utan det är vad jag utgår ifrån baserat på vad de skriver eller vad de säger. Och jag vet inte hur det här kommer sluta, ni vet inte hur det här ska sluta, så inte en jävel vet hur det här ska sluta. Så jag kommer bara prata och sen kanske jag kommer sväva iväg, jag har ingen aning. Så att det här är bara en tankevideo. Jag måste bara inleda med liksom, jag lever i ett vakuum och jag måste prata om det. För att det är, jag vet inte, och jag sa det till min kollega. Så nu börjar jag. Jag lever i som ett vakuum. Och jag har ingen aning, ni har ingen aning, så inte en jävla har någon aning. När jag går till och från jobbet så känner jag så här, jag går på gatan där. Det är ödsligt, det är tidigt på morgonen. Det är en jättefin gata där jag går. Och jag tycker om den gatan. Dels att det är ett nytt ställe, jag brukar inte gå där. Och jag trivs att vara där. Men jag känner den här ödsligheten. Det här hjärndöda. När människor bara går. Och de bara gör. Och de bara lever. Jag ser inga människor där på morgonen. Så det blir också så här. Där behöver jag liv och rörelse. Jag får mycket liv och rörelse på jobbet. Men det är en helt annan vardag. Så jag ska inte gå in på mitt arbete. Utan det är mer så att jag känner att människor som idag. Och jag sa till min kollega att jag undrar så här. Är det ett vakuum? Är det ett jobbigt vakuum för att jag tänker och känner mig som en outsider? Eller är det för att vuxenlivet är så, råkar bli så i den här åldern? Jag vet inte det, och jag fick inga svar heller, som jag inte gick in på det heller. Så att jag vet faktiskt inte det. Men jag känner att, som jag och min god vän Per, som också tillhör den här kanalen, han sa ju som företag sen att det är skitsvårt, alltså vi som tänker som vi är, så är det alternativ i Sverige, vi är högerextrema, vi har politiska åsikter som inte alls passar in i den här politiska korrekthetsvärlden som finns här i framförallt här i Sverige. Och lite det som är att man kan inte ens lägga till någon på Facebook eller bara prata med någon på krogen eller ute. De tänker så här, du är sån. För de får ju veta, där måste de här PK-människorna ha cred, för de, när de träffar mig, de ser mig som en, jag upplever att de ser mig som en snäll kille, för det är jag. Men så där har de liksom, de bara pratar skittrevliga och så här. Sen har man märkt att när man kommer de lite närmare in på livet, och de märker att man stör sig på islamiseringen i Sverige, massinvandringen är skitjobbigt, alltså jag tycker det är skitjobbigt när massinvandringen, men då tycker de att jag är jobbig för att jag tycker så, och då blir det obekvämt för dem, och då, du är intolerant, det tycker inte jag om längre, och så tar de bort den från Facebook. Det händer inte alla och inte alla gånger, utan det bara förekommer, men det förekommer tillräckligt många gånger för att det är ett problem. Jag skulle aldrig ta bort en sosse eller en vänsterpartist för att den tycker någon annorlunda. Jag har en god vän här i stan. Eller god vän, ja, kompis. Vi känner varandra jätteväl. Hon är feminist. Och hon bara... du tycker som du gör, jag tycker som jag gör. Jag gillar det ändå. Det är sådana människor vi behöver.
Och vi så här, vi lägger åt sidan, och det är så vi alternativ Sverige eller Sverigedemokrater eller vad det nu kan vara, lägger åt sidan. Men en vänsterparti skulle ju aldrig klara av det. Det är så här, det går emot deras världsbild. Och problemet med vänstermänniskor är att de har ju sin bild, och de utgår ofta från känslor, och det är ofta att de tror att de utgår från att man hatar, att man är emot någonting, eller mot människor som kommer från andra länder för att de har en annan hudfärg och så här. Och det där, det var så sent som idag på Facebook, min god vän Simon också alternativ Sverige, han skrev någonting om att nu, han har varit vänster, han har varit vänsterextrem en gång i tiden, men han slutade med det, han fick en hjärna helt enkelt, och han, det var så att han skrev någonting så här, ja, kommer jag få hatstorm på mig nu, för han delar liksom alternativ Sverige länkar och sen så skrev han något som har med sunt förnuft och politik att göra. Så var det en tydligen en vänstermänniska som skrev till honom att han önskar att Simon inte är emot invandrare, utan jag hoppas att du ändrar dig, skrev den här personen. Men jag bara så här, vänta, vad har du fått det från att han är emot invandrare? Och då stod det i samband med det att han är alternativ Sverige. Den här människan vet inte vad alternativ Sverige är. Så Simon skrev jättelångt och förklarar det, vad det innebär. Och det handlar ju också att man ska skicka ut människor som inte gynnar vårt samhälle helt enkelt. Och det har ingenting med rasism att göra. Jag har sagt det 1000 gånger, jag kommer fortsätta säga det 2000 gånger. Jag vet en svensk man för ett antal år sedan som flyttade till Taiwan. Han snattade i Taiwan och blev utvisad. Då är min fråga, är taiwaneserna rasister då? Nej, det är de inte. Det är bara svenskar som kan vara rasister när man skickar ut människor. Så de här människorna som tycker att man är rasist för att man gör en viss sak, en bra sak för det här landet, de tänker ju inte längre än näsan räcker. Och det blir ju bara så här, de är rädda för att de själva ska få rasistkortet på sig. Men det är ju de som har skapat det från början. Så att det går inte så här. Så man måste kunna prata om sådana saker. Man måste kunna prata om massinvandring. Man måste kunna prata om islam och islamiseringen. Alltså en vacker dag, och det är det som jag också lever i det här vakuumet. Man kan inte prata med vem som helst om vad som helst idag. För då är man islamofob, man är rasist och så vidare och så vidare. Och jag säger så här. De flesta svenskar är historielösa. De kan ingenting. De tror att så här, nej, men vi höjer skatterna. För vi behöver det här. Och så blir man arg på nuvarande regering för att de sänker skatterna på vissa håll. Ja, men det går ju så jävla massa med pengar till skit och ingenting. Och jävla bistånd till Irak och fanns måste fatta mycket pengar vi ger bort alltså. Och kastar i sjön. Det kastar i en ocean. En sjö skulle inte räcka. Det är helt sjukt hur jävla mycket pengar vi bara slösar bort alltså. För att man är rädd för att bli kallad rasist. Alltså vi måste tala om att en spade är en spade. Så enkelt är det. Och det är lite symboliskt att jag har den här tröjan på mig. Det är relativa räcker. Det är punk och det är vänster. De vet jag inte riktigt är vänster. Så här. Men punken i generellt är ju så här, antingen analfabeten, vill jag bara säga. Anarkister eller vänster. Och jag vill bryta den delen, för jag lyssnar på räkningen, för jag, det är nostalgi för mig, de är bra, de är inte jättepolitiska tycker jag i alla fall, utan det är mer så här djuprodande texter och så vidare tycker jag i alla fall. Så att det blir som att vi måste bryta den här jävla polariseringen i vad man får tycka och inte tycka. Jag vill gå på krogen, jag vill träffa en människa där och så bara, som visar sig att som jag säger, som nu då, jag mötte en människa igår och nu såg jag en bibelvän på Facebook och såg att hon
var ju med i Pride-tåget. Usch, säger jag. Men hon får gå i det här tåget. Jag tänker inte säga åt henne att det inte går det. Men hon vet inte Pride-agendan. Hon vet inte om pedofilin. Och det är det jag menar. Allt är bara guld och gröna skogar. Och allt. Man ska älska Pride. Jag säger inte att hon gör det, men jag säger bara rent generellt. Man får inte ifrågasätta, utan tycker inte om Pride, ja, då är du homofob. Tycker inte om Black Lives Matter, då är du rasist. Och så vidare och så vidare. Ja, men du måste kolla var de här organisationerna går, för vad de gör bakom lyckta dörrar. Det är pedofili i Pride, BLM kännas, har fått massa pengar av rika biljardärer, George Soros och så vidare. Det är sådana saker som jag tar avstånd från, för att det är globalism. Det är så sjukt med globalismen, och det fattar inte folk. Och det är därför jag säger, och så här, okej, jag hoppar in i det här, så här, om vi ska bara stryka det här jävla rasistkort en gång för alla. Bland det värsta historiska jag någonsin, två saker kommer på. Bland det värsta som jag hatar än idag, fast jag inte levde på den tiden. Det var när fransmännen gjorde kolonier i Afrika. Vem fan kommer de säga att du har rätt att bilda ditt eget land i ett redan existerande land? Eller utrota indianerna. Vem fan är du att göra det? Jag älskar länder. Att man ska ha sitt land. Man ska ha sitt folk. Det är väldigt viktigt för mig. Och det tycker jag så här. Så att om man önskar att tredje världen då kunde tidigare ha, du kanske skulle utvecklas tidigare. Jag tror någonstans att den här kolonigrejen som hände på 1700-1800-talet har påverkat Afrika i sin utveckling. Faktiskt. Till viss del. Sen är det ju fattigdom och andra saker också. Som, och brist på vatten och så vidare. Som spelar in. Och sen, det folk inte vet heller. Att Bill Gates påstår att han åker till Afrika. Och det är så fint att han ska göra bra saker. Men han planterar ju polio i Afrika. För att göra det värre för dem. För att göra dem sjuka. Så det är det ena. Så att jag hatar ordet humanist. Men jag bryr mig om människor. Och oskyldiga ska inte drabbas. Och speciellt inte av såna här jävla globalister. Jävla som rika som troll. Och bara skor sig på liksom fotfolket. Så att säga. Det ska folk fan veta. Men i det här läget så är det Sverige först. Jag ska inte gå in så jättemycket på koranbränningarna och inte om NATO. Men allt det där, varför ska vi gå med i NATO när det har funkat utan det? Det är NATO och de länderna som behöver Sverige. Sverige behöver inte NATO. Och koranbränningarna kan bara säga att bränn din bok. Jag tycker om böcker, jag behöver nödvändigtvis inte bränna böcker, men du får göra det i Sverige och du ska fortsätta få göra det. Så enkelt är det. Det var det. Så att vi måste få framförallt icke pålästa vänstermänniskor att börja läsa på. Börja att förstå vad som egentligen är en agenda, för de är nyttiga idioter. De är ofta det. Och de utgår från att vi höger tittar på alla invandrare som vi möter på gatan. Ja, det där är en belastad invandrare. Den är dum. Ja, den där vill jag inte ha. Den är ful. Den har fel hudfärg. De tänker att man går runt och tänker så. Hur fan ska jag kunna orka? Precis när det är så jävla många också. Hur fan ska jag orka gå runt och titta på dem och tänka, usch, det var en sån, det var en sån. Men det är inte snyggt med niqab och huckle och fan. Det är fan inte snyggt. Och det är inte kvinnovänligt överhuvudtaget. Det är liksom, och var är feministerna där? Varför ska de komma en vacker dag när alltså vi är nära, vi är ganska nära på att bli islamiserat? Ska de svenska vanliga kvinnorna, flickorna och tjejerna som älskar bubbel på balkongen, sitta på Stureplan och dricka? Ska de sitta utan alkohol med burka på sig? Jag undrar, det kommer att komma en vacker dag. För folk ser det inte och folk vill inte, för att de är rasister då. Vi måste tala om att en spade är en spade. Jag känner inte att jag har fått ur med det här vakuumet nu när jag pratar om det här. För det är så mycket mer som är så här
Men jag känner ändå att jag kanske kan skicka ut en signal här. Och vänstermänniskor måste börja förstå att det handlar inte om att höja eller sänka skatten så räckte det där. Det handlar inte om vilken hudfärg du har. Det handlar inte om det. Det handlar om ditten och datten. Som man måste börja grotta ner sig på och börja förstå. Så att, och det här civilkuraget. Jag hjälpte en invandrad busschaufför för en månad sedan ungefär. Där han blev... han stannade, bussen stängde av bussen för det var tre invandrade killar som vägrade betala för sig. Men vi ska betala, vi som sitter och väntar. Och vi, jag har annat för mig. Och då, jag bara såhär, gå ut ur bussen, ni betalar inte för det. Om ni inte betalar, gå ut ur bussen. Vem fan är det? Ja, vem fan är du? Det blir liksom mer relevant att börja hota med att de ska dra med mig ut på bussen och liksom göra upp så här. Nej, det är inte det som, de har gjort fel. Men de vill att jag ska kliva av en busshållplats som jag inte ska kliva av på. Och de som inte kliver av dem åker helt enkelt vidare, och det var jag. Så att, nej. De här människorna, de vet inte ens att de gör fel. De är en skam i kroppen. Och de människorna, de har ingenting i det här landet att göra. Hur rasist. De här människorna har ingenting. Om vi bara får bort alla de här problemen i mannarna, så har vi det mycket trevligare. Det är bara skit alltså. Det är bara skit. Men när man säger så i det här samhället, då tänker de som inte är, liksom tänker ordentligt, då tänker jag att man pratar om alla invandrare då. Nej, jag pratar precis om de här tre. Det är ju de jag pratar om. Och det var ju när jag lade ut den här videon, när jag filmade den här händelsen, när jag lade ut den, då var det folk som säger, ja, nu är det här som det här med min vän Simon. Ja, du hatar invandrare. Nu är det där igen. Det fick jag också i det kommentarsfältet. Nej, det gör jag inte. Men det här beteendet är inte okej. Alltså ska inte de vara här. Men nu kan vi sitta i fängelse istället. Ja, men nu är det där igen med skatter. Ska vi betala skatter för idioter som inte har med det här landet att göra från början överhuvudtaget? Jag tror inte att du egentligen skulle sitta i ett afrikanskt fängelse. Jag tror inte att afrikanerna vill ha dig där. Man måste börja tänka liksom lite längre. Lite så här. Varför skulle de vilja ha dig i fängelse och deras pengar går att liksom göra dig i fängelse? Nej, alltså det funkar inte. Om man bara tar bort problemen så finns det ju inte. Det är ju underbart. Det är bara hej då. Så minskar vi trycket här i samhället. Och det är ganska mycket tryck, ganska stort tryck som vi kan släppa på. Om vi får bort alla. Och det drabbar ju de här, ja, busschauffören till exempel. Jag hade musik i öronen, han stängde av bussen och jag bara, nu är någonting som händer. Dels så vill jag att åka hem och jag orkar inte med idioter som bara käftar ut ur bussen. Men samtidigt så hjälpte jag ju chauffören, det var ju 3-1. Och han är invandrare, ur en skist. Så nu är vi där igen. Nej. Eller jag sa inte nej där till den som frågade, för jag kommer aldrig säga det och säga ja eller nej. Jag kommer aldrig slå fram frågan, så var inte det där. Så nej, de ska inte vara här i bussen. Så ska jag säga. Och jag stöttar den här hederliga busschauffören som krävde att de skulle betala. Och han ska inte bara sitta och kräva. De ska ju förbereda biljetten i appen innan de kliver på bussen. Och en av de jävla idioterna sätter sig bakom busschaufförens plats och hoppas på att han ska få åka med. I helvete eller... Då kommer trygga och bara, du, gå ut härifrån. Och han säger åt mig att jag ska, när det var en kvinna, invandrade kvinnan som sa åt dem, grabbar kan ni lugna ner? Så ska du prata, säger han åt mig, som inte ens kan köpa biljetter för 35 kronor. Så att, ja. Vi måste börja säga ifrån. Vi måste sänka och släppa på trycket i det här samhället med sådana här problem. Och måste börja prata om dem också. Och gå in på djupet om olika saker. Om Pride-organisationer. Om pedofilin i samhället och världen. Alltså child trafficking i världen. Fy fan alltså. Vi måste
exponera det här. Och det sjuka är att de här jävla stora organisationerna som FN och WHO och de här jävla, de försöker dölja alltså, pedofili och child trafficking och såna här saker. Och inte bara för att tala om klimatet, alltså snälla. Där, de gör ju saker bara för att göra det värre. Och står inte Expressen och Aftonbladet, då är det inte riktiga nyheter. Men exakt tvärtom. Står det på Sweptv eller vad det nu kan vara, då är det sant. För då ska det så här. Sen har en annan artikel visat att det inte stämt. Ja, men jag vet att samtidigt de här kanalerna kollar upp sina källor. Det är jättenoga och det är jättebra. Så allt så här. Och det här var några år sedan. När det var någon som hade, någon som jag kände som råkade dela Fria Tider. Så var det någon annan som åt vänster håll bara, ja, det där är ingen bra sida. Det där är en rasistisk sida. Och du får nog hänvisa heller från Expressen och Aftonbladet där. För det är riktiga tidningar. Så här, sossetidningar som är liksom köpta. Du kommer att vinkla satan. Nej. Och sen det roliga var på Fria Tider-artikeln. Jag var inne och kolla. Då var det en hänvisning till Expressen i den artikeln. Så det spelar egentligen ingen roll vilken tidning det än är. Om det var Fria Tider Expressen. Det var ju samma information i alla fall. Så det spelar ingen roll. Så att null. Så är det. Så att jag mår bra. Jag ska runda nu. Jag mår bra. Det är lite tajt i livet just nu. Men jag mår bra. Och jag tar inte ut min ilska på bråkiga invandrare. Utan jag säger bara ifrån för att det är fel. Så enkelt är det. Och det måste fler göra. Man måste stå upp för det här landet. För det här landet kommer inte se ut som det gör idag. Och så inte för 4 år sedan heller. Så att om 5-10 år. Jag vet inte hur det kommer se ut då. Men det ser värre ut än vad det gör nu. Så kan jag säga. Och ja. Nu har vi varnat. Och en god vän till mig också. Jag behöver inte nämna namn. Ja, han är offentlig. Så att, men jag orkar inte ta upp namnet. Han har ju också pratat om det här. När vänstern 1979 hjälpte araberna på muslimerna och hjälpte upp dem där. Ja, de hängde sig i lyxstoppa sen. Tack för kaffet. Så att det kommer hända igen. Vi kommer falla från tak, vi kommer bli hängda och så vidare. Det är det som kommer hända. Så här. Men, och genom att jag är så trött på det här nu också, har jag sagt till Per att jag önskar att vi bara kunde spola fram till den dagen när det går åt helvete. För att de här människorna som sover och kallar dem för rasister och olika saker. Ja, men det är det här vi har väntat på. Det är det här vi har försökt förklara för er. Sen kanske det inte blir exakt så som vi har siat om och så vidare. Men det går ju åt den riktning som de har sett. Och anledningen till det är för att vi är pålästa. Vi läser på om islam, koranen och muslimerna och hur de jobbar och deras sätt att vara. Så är det bara. Sen vet jag, jag har mött några stycken så här, muslimer som anpassar sig till samhället också. Så nu vill jag igen. Jag kan inte säga alla. Det kan jag inte göra. Men majoriteten har ju den mentaliteten. Så är det bara. Men jag applåderar till de som har sin tro. De får tro på islam. Och så vidare. Absolut. Det får de göra. Och de ändå är i samhället och liksom står upp för det hela. Och så som Sverige fungerar. Det tycker jag är jävligt bra. Det ska jag säga. Absolut. För jag kan inte generalisera. Som sagt, jag går inte runt och tittar på alla människor som jag går förbi. Bara, ja, den där, den ser ut att vara en sån. Ja, det där, ja, den där tror på det där. Ja, nej. Utan tiden får utvisa. Nu ska jag fortsätta dricka kaffe. Ja, 1, 2, peace.